Fint. Thank you.
Stegjärnsmärken. Fullt av dem. Stegjärn. Thank you.
under hoppet. Drömfast. Det är
Ja, det här är nog inte klättringen upp i alla fall. Och om det är det så är det ingen trestjärnig led. Hopp! Kan man ju säga. Man kan säga ju att det hade räckt med 30 meter rep